lilla gården nu i 45 år. Det intressanta är att arbetet och brukningen är likadant idag som vid sekelskiftet. Det saknar elström och allt arbete utförs manuellt förutom hästens medverkan. Det finns alltid 6 långa arbetsdagar i varje vecka och på den 7:e dagen ska man vila enligt Stigs uttalande, för det står så i Bibeln. Jag, Osvald Johansson, har själv följt en del av arbetsmomenten under kalenderåret 1991. Ifrån våren till hösten, eller med andra ord, från sådd till skörd. Och nu ska ni själva få uppleva årstiderna i Temmesboda sommaren 1991.
Tycker du bra om honom? Ja, han är jättebra. Lite för asken nu när jag är så gammal. Men annars så, jag är rätt belåten med. Är det, ja. Ja, hur mycket öppen jord har du? Ja, jag skulle väl tro att det är tunnland. Ja. Och övriga är väl då? Ja, betar det mesta och så slår jag ju batt egentligen. Jaha. Så går det till numera. Ja. Så gjorde han. Mm. Nu har han nykommit. Jaha. Och sen går han så där. Vart ut med baken. Jaha. Hur länge har du bott här i Temmesboda? Ja, 45 år. Jaha. Men jag trivs väldigt bra här. Gör du, ja. Du driver jordbruk på det gamla sättet? Ja, dels går det inte på annat vis bland stenarna och dels så trivs jag ju med hästen. Jaha. Jag har ju astma med, så traktor kunde jag inte ha för jag har ont av bensinlukten. Jaha. Så det ger inte nöd egentligen. He. Men så hästen har jag fan nytta av. Flammen och det som doftar lite från hästen. Jaha. Särskilt nu när det är så råkolla loja vintra. Då har jag nytta av hästen. På två sätt. Jaha. Dels för att jag har vin med, för det behöver jag mun. Och dels för att jag får ju värme och kamratskap på hästen framför allt. Just precis. Nu får jag tag i en häst man trivs med redigt med. Jaha. Fast han var ju kanske lite dyrare. Jaha. Hur dyr var den var 15 000 nu? 15 000 och så momsen. Ja, det var ganska mycket. Ja, det är rätt mycket. Men redje vara, jag sa det med detsamma. Ja, första gången jag hade åt förstås, då var jag inte riktigt så glad. Men sen när jag hade åt om igen, då sa jag det att han ljuger ju inte bara sina varor, den där karen i alla fall. Nej. Det är lite dyra. Jaha. Nu kommer folk. Bara utan el här i Temmesboda? Ja, jag är så väldigt glad att inget är. Jag tycker det är mycket trevligare utanför, jag är nästan rädd för att. Ja. Det händer ju så mycket att det tar el med det elektriska. Sånt kan ju hur... Jag står belåten. Jaha. Inga kontanter, jag bor på Nåde. Jaha. Och det går fint. Men Jaha. Det är klart det som är absolut nödvändigt vad reparationer beträffar, det måste vi ju göra. Så vi har täckt tre tak. Och det är klart det lilla arrendet vi betalade, så det år vi har suttit arrendefritt, det har det ju inte gått så vast. Jag menar så att den summan som har gått åt i taken, det tror jag att den är större än den summan som har gått åt arrendet om vi har betalat det lilla vi betalade innan. Det är nog mycket möjligt. Nu vet jag inte riktigt, det skulle göras en beräkning om det skulle vara perfekt. Men i alla fall så är jag belåten med det med. Ja. Det är inget fel på. Okay. För det är trevligt, det hela. Ja. Men jag bara trivs. Ja. Många år gammal. Ja, det var en sån där norske. Och sista våren han hade henne, då var han inte ätit utan bra ut, men det gör tur ändå. Nu vet jag inte om det var tänderna det berodde på, eller det var som var så trött. Men sin halv kaka bröd det klippte hon så skikt, det fick hon i målet. Och sin körde han och vårade, men sin tur hade han ut henne.
Och troligtvis så bröt hon sig ryggen på något vis, så då var hon inte ut. Eller tror jag att hon hade gått ännu längre tid. Kanske 5 år till. Men när hon var 30 år ifrån Rams så körde han bjälkar till Lertorp. Det var ju vanligt på den tiden. Mm. 2 lass. Och så härvade han sen när han kom hem på kvällen. Och den andra bonden, för de hade ju allting ihop. Mm. Han körde ju visserligen 2 lass bjälkar med sin häst. Och den var ju ändå lite yngre. Men den var ju lite tyngre. Men sen när han kom hem så sa han att nu härvar jag inte, för nu räcker det. Så han var inte så stor bjärsen som farsan. Men det är bra det där härvandet med på kvällen när han kom hem. Så det var en bra häst. Och så Vad heter det här arbetsmomentet du håller på med nu? Jo, jag hackar stenar. Jaha. Ja, det är trevligt jobb. Det är så grant med så. Eller nytta, vet jag inte om den är så stora. Nähe. Det gör du alltid, jag har alltid gjort, eller? Ja, det har ena från min barndom. Jag brukade morsan hacka stenar. Och sen så brukade vår moster och så Berit i hackade stenar. Men sen tror jag inte att min syster är så väldigt stark hon heller, så hon slutade med att hacka stenar. Hon menar moster slutade att hacka stenar. Så sen fick jag rätt varje på. Ja, jag trivs visst med att, men jag hinner ju så dåligt. När en både ska köra och hacka så blir det för mycket nu när den är gammal med. Men det är intressant. Eller behövde jag inte hålla på, för faktiskt bonar jag med förlust. Nu har jag inte göra. Det gör du, många år förstås. Ända sen jag opererades mellangången. Och sen dess har jag gjort med förlust. Eller innan är det bra redarsport. Ja, bra, men så jag var belåten. Och det är jag fortfarande, men tyvärr så arbetsförmågan blev hemskt nedsatt då vid medelsta operationen. Så redas det på jordbruket har inte gått sen dess, för det går ut med att se varv för lägga till på att. Men det kan ingen hjälpa, för jag vill inte sluta. Jag är så glad vid djuren, så jag anser jag behöver ha dem för att reda de dåliga nerven. För alla klarar inte det sig. Så därför kör jag på. Ja. Vältar du åkern här efteråt eller? Nej, jag vältar inte eller boltar heller, för det är det att när det är så där gött om sten så trampar hästen som ut. Så jag tror det blir sämre än att detta bli. Så därför gör jag inte det. Och så tar det tid. Tiden är jag väldigt rädd om, för jag hinner för dåligt. Det är tvungna för att vi göra, och det som inte är tvunget är för att gå ifrån. Ja. Det ska gå hållet igång lite. Är det havre eller korn du har sått här?
Du hörde jag mig sen inte. Havre du har sått på den här åkern? Ja, det är havre. Jag såg bara havre nu egentligen. För saken är den att det är krabbigt med att tröska och det är inte som något viktigt för rådjur och grävlingar och till och med älgar. De äter av sen så jag får halmen men jag är ganska belåten med det. Jaha. Eller har jag två tröskor, sådana här vanliga loatröskor. En hemma och en håller på sig nästan utrikes för den köpte jag från auktion. Jag betalt en hel krona för den. Men de folk i allmänhet där på auktion de trodde var rediga. Så det har nog gått tröskor på den med. Men dels har jag inget att dra tröskorna med och dels har jag inget folk till att reda. För det blir så dyrt så då är det ändå lite billigare att köpa sen. Och förresten blir det ju ingen säg för djuren att äta upp den innan det kommer in. Men halmen är ju bra att ha. För jag köper ju halm med eller? Djuren ska ut på sommarbete.
gammal... Hur gammal är den här vallen? Hur många år? Ja, 10 år är jag väl. Du har både yngre och äldre vallar. Ja, jag men jag har det som är gamla. Jag har det som är på 20 och 30 år och till och med 40. Ja. Men sen har jag en lite bättre. Han är nog inte med 3 år, en liten bit. Ja, jag vill inte ha ett så, men tyvärr så är jag för gammal så det blir så. Eller vill jag ha havre och säga, jag menar korn och vete, precis som jag hade för råg. Men jag hinner inte. 10 går ifrån och jag hinner inte. Hur många veckor håller du på med slåttern? Ja, ungefär 5 månader. Så veckor, det går svårt att räkna. Jag har 5 gånger 4, 20. Och så är det lite udda dagar, så det blir väl 30 veckor. Jaha. 5 veckor minst snabbt. Kanske det blir 30 mest. Och du slår alltid med lie? Det gör jag sådana som nu. Jag har fått en liten unge kompis, jag liten. Det är inte han mycket större än jag, men han är ung, han är bara 20 år. Där bort i byn i jättasistan. Han slår lite med maskin och bärgar med maskin. Och så får jag huvudet av han. Så det är ju väldigt bra. Så var det inte han så fick jag ju slå allt med lie. Men då räckte det nog inte till, för stås huvudet heller nu redigt. Men det är han hjälper till så huvudet räcker. Men så säger jag halm, det får jag ju köpa. Och därför bonar jag ju med förlust. Ja. Det vill jag ju inte ha att så, men jag vill ju hellre det än sluta. Ja. För se, jag har ju så dåliga nerver så jag har för mig att det hjälper så bra med djuren. Deras tillgivenhet. Så därför vill jag absolut inte sluta med dem. Så är det bara, eller så vet jag ju att det är dumt att gå och bona med förlust. Det har växt nu sen dess gräset, det är mycket lättare att hänga idag. Ja.
var aldrig skilda. Så då borde hon ju leva. Nej. Brukar du alltid bära in höet på de här vallarna? Jag har bott in med bogar här så länge jag har varit fullvuxen egentligen. Och mest lite innan dess ibland. Det var bara det att då bodde ju morsan här, så då hjälpte de till att lutta byen. Och det var inte så dumt. Och även Rösa. Ja, Rösa, det var den andra morsan förstås, för den äldsta morsan hon såg så dåligt. Men nu är det blivit så att nu bärgar jag hur han själv. Så nu får jag lufta och rensa bäst jag vill. Men det går visst det med. Jag har ett väldigt intresse. Jag har hur särskilt det som nu. Så det är så fint. Så fint det är. Och så jag har vunnit hängt att jag inte blev precis utkommit. Så då är jag väldigt intresserad då. För så det är ju mitt nöje det att djuren ska ha att så gott som möjligt. Och så jag får ägna mig åt dem. Thank you.
bara lugnt och går det fint. Mm. Men det är inte alltid han gör. Hästen verkar ju gå fint här i fårorna. Han går väldigt fint den gången han får fast sig det. Men börjar han att bli ivrig, då kan han vara väldigt hanterad. Ja. Men jag har ju lärt mig lite nu som det brukar gå och lugna ner han. Eller först kunde det vara lite besvärligt någon gång. Jaha. Men det är det att han är så snäll. Så därför så går det att prata med han och då går det att reda dem. Det är lite hanterade. Vilken tid är skörden färdig här? Ja, den 16 september brukar vi börja hacka plåt. Ja. Hur stor skörd räknar du med? Ja, 500 kilo behöver det bli. Ja, på den andra biten där förstås.
Det har jag ju aldrig gjort något antagande förut, men det kanske är för mycket. Kanske räcker med 4. Mer blir han nog inte. Och det räcker till husbehovet då? Det räcker ju både till husbehovet och till våra sällskapsdjur, kattungarna och till hönsen rätt mycket. Ja, sen har vi ju fåra med, men där har vi ju en bit där uppe där vi har dem. Som vi har päret för dem med. Så det är inte många vi tar härifrån. Mm. Eller pär är bra både till folk och djur. Det här lite med mos och mjölk, det var inte så dumt. Nej. Bara sätta ner den så ska jag meja med. Så du får meja kort. Thank you.
Du har alltid mejat med lie. Jaha. För det mesta har han varit främde. För det var alltid klar på vägen. Ja. Så du har många års erfarenhet med lie? Jaha. Jag var väl kanske inte med en. Ja, vad ska jag se? Jag var nog 12 år var nog när jag började meja. Jaha. Men jag var nog inte med en 8 år när jag började slå gräs med lie. Jaha. Men jag mejade var nog 12 år. Men det var ju farligt att noga med, för det fick jag inte fel så tidigt som helst. Jaha. Jag tycker havren är ovanligt grön. Du tar den ändå. Ja, det beror på det att jag räknar inte med att jag ska kunna hinna fröska. Så det är halmen egentligen jag använder nu för tiden. Och då så är ju den bättre när havren är grön. Eller förr så var jag rätt noga med att han får bli mogen. På den tiden jag hamnade fröska. Jaha. Sen lättare att ta de där språngar då när de går ner. För sen till nästa år så är det sämre. Mm.
fick jag fram på hösten, det var min stress, och jag hann med. Jag grepagrev det hela stycket och riste upp rutan. Jaha. Men det blir bra. Ja, Betlandet, är det din avdelning det, Berit? Ja, det är det. Det är från sådd till skörd då? Ja. Som du skötat? Ja. Ja. Hackning och gallring och allt vad det heter. Ja. Hjälpte till och så då. Ja, så Stig hjälper inte till med det? Sedan och gallra. Ja. Och rycka dem sen i vann om det behövs. Ja. Och sen ska det då skördas i oktober. Ja. Och det tar ett par veckor kanske. Det gör det. Ni tar lite varje dag med tanke på utfordring av lasten. Ja. Räcker sedan betskörden hela vintern till djuren? Det är ju lite olika. Det är de stora som gör det där. Jaha. Men ibland så räcker det ju bara till framåt. Mars månad. Ja. Ni har ungefärligen samma storlek på betlandet varje år? Ja, det har vi. Vi sår 1 kilo frö. Jaha. Så det blir ungefär samma. Så sedan beror det då på sommaren lite grann hur stora, eller hur många betor? Ja, hur stora de blir. Ja. I höst är det ju ganska fint väder att plocka av betorna. Ja, det är ganska. Jag har ju inte allt frusit så att jag tagit någon skada än. Nej. Thank you.
Är detta sista arbetsmomentet för säsongen? Det skulle det ju vara. Men nu är det faktiskt så att jag har bra gräs på trädgården utanför. På åken utanför trädgården. Jag håller på att ihop. Jaha. Och så jag menar faktiskt att slå och hänga upp det med sin efterpå. Men betena den tar vi ifall det skulle bli kallt. För det har hänt oss att de har fryst ner. Jaha. Och när de har varit frysna sen så är de ungefär odugliga. För sen kan den inte på annat vis än ta upp och fora sig på det. För lägga in dem går inte när de har varit frysna för då åtnar de. Jaha. Och det är därför jag menar att ta, eller vi rättare så ska ta dem först och sen ska jag slå igen. Jaha. Eller skulle man ju höstgöt nu. Men det brukar jag ändå inte hinna. Nej. Det tar du till våren då? Ja, det har varit så länge. Jag har bara kört på våren. Det var när vi köpte denna sista hästen, eller hon gjorde rättare sagt. Jag har inte haft några pengar på länge, så det är hennes häst. Jaha. Då ville hon jag skulle ärga en åker för att prova hästen. Så det gjorde jag. Men då min sam blev betarna ute lite istället och de frös ner. Så har jag tagit bete de två dagarna jag åkte. Så har du kanske mest räddat beten. Så grann. Ja. Är det redan klart kan det vara någon som är lite åter. Ja. Nu när skördesäsongen är över, då räknar du med att det blir lite lugnare va? Nej. Med min dåliga arbetsförmåga så är det lika bra då. Om jag ska vinna hålla mig lite vid. Jaha. Så det är ingen förbättring på det viset. Men det är inget illa arbete bara att åka med. Jaha. Du börjar direkt i skogen då efter skörden är klar. Ja. Inte annat än ved. Men jag har faktiskt gärna gjort den hela vintern. Nu med denna dåliga arbetsförmåga jag har nu för närvarande. Och den är inte bättre. Jaha. Till och med när jag får lite svårt att bara hinna vid. Jaha. Så jag har faktiskt fått vid. Dels utav grannjäntan Gudrun. Jaha. Och dels utav Claes jättasyssan. Han har gett mig, eller oss rättare sagt, både en del fogen vid och en del hela vid. Ja, det jag fått av Gudrun det är ju hela vid, men hon rusar hit han med så det är så bekvämt det kan vara egentligen. Ja. Hon skickade hit ett stort lass igår. Ja. Men det är liksom jämn sysselsättning nu i vintern och fram till våren. Det blir en ny säsong då. Jaha, det är det. Egentligen så tänker jag så att jag får försöka att ta tiden i åt. Så jag åtminstone hinner laga till vi. Ja. Nu har jag brukt att ta grenar med, för den far så fick den ju inte annat än grenar. Så den är liksom van över grenar. Men jag sa till Berit att jag ska inte bry mig om grenarna. Det här är ju som vi har fått och han ägar. Så det vet jag tar redigt så kanske jag vill få ihop lite mer vid.
en som frågade mig hur denna fäder är. Det var två, det var ett ung, jag räcker. Det var ett ung par som gick förbi. Väldigt trevliga var, jag kände dem inte. Men så frågade jag denna fäder det var, så sa jag fäderna är gammal. Men de är både lite och inte så vass stora heller. Då sa hon, det är huvudsaken att de smakar bra. Jag sa, det gör de. Och gå och ta ett fäde, det är ett riktigt fint jobb. Det är på gamla dagar. Men det är så stillsamt. Är det någonting så? Däremot. Spisen som föds, va? En vattendryka som kokar över. Skjuta vi i havet. Det är visst roligt, men det är inte för mycket gårdande nu på gamla dagar. Så jag får inte åka så dåligt med nu. Däremot står på Rybacken och hugga vi. Nå, de är så snälla så de kör en timme vid. Det går bra. Och jag får få stilla. Ja, vi glömde att följa din ko. Ja, vi har inte. Vi ska på samma ställe. Ja. Du har kommit fram till kanten, tror jag. Ja, ja, ja. Det har varit rätt smått. Ja. Men det andra är ju fortfarande. Ja. Du ska ju lasta last med. Ja. Men det ska med på bilen kanske. Ja, ska med på. Eller ska gå på sina elkalla. Ja. Lasta och lasta ihop så de kanske räcker med på bilen. Ja, okej. Jag ska se om jag tar upp min antiksala. Med järngulvet. Och så har han på järngulvet, ja. Ja, jag tar väl bägge lyser på gräs i stoppen, några. För det är lättare att prata. Om du börjar för töten, då är vi stjärngulet. Ja. Men det var inte illa framme att det är kommun biten. Nej. Det är förklart. Vem är 6 poäng? Men han sa, är vi verkligen tvungna att ha denna tjärna? Han tyckte det gett ont. Vadå? Källåkning? Ja. Men det går ej med järnhjulet av låkning, går inte ut. Nej.